Nu ska vi hem till en person som började sin karriär som journalist. Hon fick en bild som gick viralt över en natt och efter det har hon skrivit en bok och jobbar nu med sina sociala medier. Häng med in till Linda Marie. Okej, nu ska vi se. Är det där man ringer på tror du? Eller där? Jag ringer på båda. Dubbelring. Nej men hej! Välkommen! Du har 2 ringklockor ja, eller? Och jag är faktiskt själv osäker på vilken som funkar. Ja, för jag ringde på båda. Ja men det var jättebra för att då funkar det. Då funkar någon i alla fall. Alltså ni kom med solen. Visst! Alltså det bästa. Alltså det regnade ju men nu är det i morse. sol. Ja men alltså sen vet man när ni Det är så närmar er. fint och jag såg din pool och allt. Ja alltså, Nej, men har du med badkläder? Nej. Men alltså jag kan Då ta blir ett det dopp i. naket. Ja, jag tar ett dopp i underkläderna. Kom in hörni. Välkomna. Okej, du måste visa oss runt. Ja men alltså det är Hur så länge kul är det att ni du har bott kommer i det här. här huset? Det är inte länge. Sen februari så typ 5-6 månader. Ja, exakt. Det är så fint. Ja, men jag älskar, alltså det känns som att jag nu känner jag här, har jag bott någon annanstans? Var bodde ni innan? Vi bodde i lägenhet i Bromma. Jag har ju bott i Stockholm sedan 2011. Just så det. ganska länge och i lägenhet hela tiden. Så det känns som att, så här, du vet Bregottfabriken känns som jag bara blev utsläppt nu. Men du är uppväxt i hus eller? Ja, verkligen på landet. Och alltså. Emil också? Ja, exakt. Vad tog att ni kom till Stockholm? Båda två? Ja, alltså jag kom ju inte med Emil. Nej. Jag kom 2011, Emil flyttade till Stockholm 2014. Så vi träffades ju i Stockholm. Just det. Men jag flyttade hit för att plugga. Så jag pluggade till journalist. Så jag gick i 3 år journalisthögskola här. Exakt, så det var ju det första Vad gjorde jag att gjorde. Emil flyttade hit? Musiken. Okej. Han var här, man måste flytta till Stockholm om man ska breaka bli liksom, något. om det ska bli någonting. Men kommer ni bo kvar i Stockholm tror du? Jag vet inte, alltså just nu kände vi verkligen bara vi vill bo i hus och vi vill fortfarande bo nära, vi bodde i Bromma innan och det här är typ 10 minuter bort. Så att vi vill bo i samma område men i hus. Och sen får man se, för det är det som är lite svårt, jag är ju från Skåne, Emil är ju från, ja men typ dina hood. Ja. liksom, Så det är lite Ångermanland. Ja, så det är ju exakt nästan 100 mil emellan. Så du vet, Så alltså, nu har ni samlats på mitten? Okej, men du måste visa oss runt. ja, alltså Vad vi börjar kan börja vi med? här. Det här har jag inte ens visat på Instagram. Jag vet inte riktigt när det här kommer ut. Men Nej, ni kanske vill ha stå här kul. först. Här är vardagsrum och matsal. Alltså när vi var här på visning, vi var här i september förra året redan. Det är det första jag var så här, jag vill ha ett bibliotek över hela väggen. Wow. Så det här blev klart alltså i torsdags. Men när ni köpte det här huset, har ni gjort egna val och sånt här? Ja, jag och Emil har målat allting. Här Var det typ, nytt? Ja, huset är byggt 2005 och det var 2 ägare. Så de förra ägarna flyttade in 2018-19. Så då har de bytt ganska mycket. De har bytt kök, de har bytt i badrum, lite sådana saker. Men allting var typ grått och gråblått och grålila. Och hela vår lägenhet var grå. Så jag bara, det blir inte mer grått. Jag bara, nu tar vi en vågad färg, nu tar vi beige. Men jag ville ha liksom varmare känsla. Liksom. Jag älskar den här färgen. Alltså för den är så mjuk, krämig, liksom beige. Havre. Ja, alltså riktigt så trevlig. Ja, så att bokhyllan är också målad i samma färg. Det här är det svåraste jag vet. Jag hade inte vetat vad jag skulle ha en sån här hylla. Nej, men jag Alltså har ett för att jag inte har så mycket böcker. Så det är väl givet. Det är ju min alltså, shopping. När andra, Ja, det är det. Nej, men alltså, när andra köper så väskor och skor, jag bara, det är lite rea på att Libris. Ja, då körde jag lite böcker. Jag köpte ju alltså 65 böcker i juni. Va? Ja, för att jag tänkte att det är det jag ska göra i sommar. Jag har läst typ 20. Men du är journalist då i grunden? Ja. För du jobbade på både Aftonbladet och Expressen eller? Först Aftonbladet, sen Expressen. Var det dina första jobb? Ja, eller jag var också sommarvikarie i Norra Skåne och på Laholms tidning. Men det här gjorde du direkt efter gymnasiet? Nästan, jag jobbade 1 år, jag är ju från Örkelljunga, så jag jobbade på McDonalds Örkelljunga 1 år för jag tänkte att när man flyttar till Stockholm måste man ha sparat lite pengar. För jag bara, det spelar liksom ingen roll, alltså, jag tror CSN på min tid var typ 8 500 när man tog fullt lån. Och min hyra bara på min andra lägenhet var 9 000. Så att, och då var det så här, jag bara, man kanske vill ha ett SL-kort, kanske en kurslitteratur. Nej men alltså så. Nej men så då medan jag pluggade i Stockholm så jobbade jag också på SF, så jag sålde popcorn och jag var på bio, presentera film, du vet på såhär, kvällar typ, kom ihåg och sånt, stänga eller? av mobilerna. Ja, nej men verkligen. Men det var ganska skrivande kul. har alltid varit en stor grej som du gillar. Ja, alltid. Jag har ju typ alltid, jag började typ alltså blogga så bara i, alltså själv typ när jag var 16 typ. Och innan dess har jag, du vet, alltså jag skrev alltid dagbok från att jag var typ 9 kanske. Och jag gjorde egna tidningar, gjorde jag så här, du vet, jag ritade till och med egna korsord som typ tvingade min lillebror att läsa.
Och så, nej men jag har alltid gillat det. Ja. Och även då alltid gillat att läsa så här mycket? Alltid gillat att läsa. Jag var med i typ alla så, du vet. Det fanns så mycket bokklubbar när vi var små. Så Pollux, fantasy. Jag vill bara vara med i bokklubb för att... Ja, för grejerna man fick. Ja, men på Pollux man fick ju typ så en hovkrans. Så det hade man inte så mycket nytta av. Men det var ju bra jäkla böcker liksom. Ja. Och det var då du flyttade till Stockholm då? Och sen så började du på Aftonbladet eller Expressen efter det? Exakt, jag gjorde min praktik på Aftonbladet först medan jag pluggade. Och sen fick jag förfrågan faktiskt från Expressen. Så då, vilket var ju helt otroligt. Alltså bara, det var ju ett sommarvick. Men sen var det så coolt? Eller? Alltså jag tänker det är det största... Ja, men jag har alltid velat jobba på kvällstidning. Alltså det var ingen som tyckte det var så himla... Du vet när man pluggar på JMK, det var inte fancy att jobba på kvällstidning. Där ska man jobba på typ Ekot eller DN eller så. Du vet hon Sion var så bara, ja men vad ska du göra sen då? Jag bara, nej men kanske, om jag börjar på Aftonbladet, kanske Expressen sen. Hon bara, men sen då? Och vad var det du gjorde där? Skrev du krönikor eller? Det blev det. Det var inte det egentligen från början. Jag jobbade på nöjesavdelningen för att jag ville verkligen jobba med Mello. Det var min stora dröm. Jag kommer aldrig få tävla i Mello, men jag kanske kan hålla mig nära ändå. Liksom. Och liksom rapportera kring det. Så att jag jobbade mycket med Mello, mycket Idol, mycket sådana typer av program. Och sen bara satt jag som webbredaktör, gjorde så bildspel, satte roliga rubriker så folk ska in. Men gjorde du rörligt också eller? Rörligt, jag gjorde en del webb-tv. Så både i studio så var jag programledare ibland och sen lite så ut på stan. Och sen så skrev du mycket då? Ja, sen skrev jag mycket. Sen hade jag också gud det här är verkligen inget jag berättar. Jag hade en sån här, när Paradise Hotel var som störst. Jag var ju typ den yngsta på redaktionen så jag fick också ha en så Paradise Hotel-blogg typ. Där så jag hade typ uppdaterade kring? Ja, alltså typ ringde alla typ varje dag och bara, vad gör ni? Och hur länge var du på kvällstidningen? Jag slutade på kvällstidning i december 2016 så det är ganska länge. Det är snart 10 år sedan. Det är snart 10 år sedan. Sen var jag 1 år på Alla Media och satt som webbredaktör 1 år. För jag blev sjukskriven när jag jobbade på Expressen. Ja. Utbränd? Utbränd. Vilket också är så, ja, det var tufft. Hur gammal var du här? Ja, det är ju början av 2016, så jag var 24. Ja. Ja. För att tempot var så högt och allting? Ja, jag hade typ inte... Alltså jag hade inte en lunchrast på typ 2 år. Alltså det var så, jag skrev typ i snitt 20-22 artiklar om dagen. Alltså så här, det var... Nej, alltså det var hur får man så ihop så mycket artiklar? Och du vet, och jag vet att det var... När det var Eurovision i Sverige då 2016. Och jag jobbade så måndag till söndag. Och så frågade jag så här, jag bara, kan jag ta en ledig dag och liksom sova ikapp? För jag bara kände att min kropp pallar inte. Och då vet jag att chefen var så bara, gå inte då. Oktober skulle du kunna ta en dag. Och jag bara, det här kommer inte gå. Du vet, jag gjorde en massa utredningar för jag var så trött hela tiden. Alltså jag somnade ju, så fort vi hade typ en dragning på jobbet där jag inte aktivt satt och skrev utan så här, nu ska vi gå igenom någonting. Jag somnade ju. Alltså varje gång. Det var bara kroppen fast bara jag liksom började varje dag med typ en Nocco och typ koffeintabletter. Så bara snus och så bara... Så jag var så trött så jag undersökte, jag tog så mycket blodprov och gick till så mycket så här läkare och så. Sen skickade de ju mig till så företagshälsovården och bara, du kanske behöver prata om hur du har det på jobbet. Då fick jag fylla i massa papper där och han bara, jag sjukskriver dig från mig imorgon liksom. Han bara, då ska vi se, du har inte en ledig dag förrän oktober, du blir sjukskriven. Ja, nej, så det var lite tufft. Var det tufft att ta sig tillbaka eller liksom räddade du det i rätt stund så att det inte blev så hård krasch? Alltså både och. Jag tror det som räddade mig var, jag gick dels i så här, samtalsterapi ett halvår och efter att den var avslutad så sa jag upp mig. Och började på Alla Media där det var väldigt lugnt. Där skrev folk, alltså nu tror jag de har högre tempo där också, men på den tiden var folk vana att skriva typ en artikel om dagen, vilket är ganska rimligt. Men du bara, fan soft, de andra 21 artiklarna gör vi med dem. Nej, så det var jätteskönt och de var också så, de la sig inte i vad jag gjorde vid sidan av. För jag fick ju typ inte, jag hade inte fått göra YouTube eller blogga eller något sånt vid sidan av på Expressen eller skriva en bok som jag gjorde sen också. Nej. Men på Alla var de väldigt så, bara, du får göra vad du vill så länge det liksom inte är konkurrerande med oss, du kan inte starta en tidning. Jag bara, nej, det blir inte det. Men hade du någon tanke redan där att du ville göra någonting annat? Alltså typ när du jobbade på Aftonbladet? Ja, för det som också var när... det är ju jättelänge sedan, men alltså 2012, alltså medan jag pluggade, alltså innan jag jobbade på någon kvällstidning, när jag typ jobbade på Norra Skåne, så hade jag haft en bikinibild som varit jätteviral. På den tiden innan saker blev virala liksom, att man... det var typ då när det kom att man kunde se vad ens vänner hade likat på Facebook. Innan fick man ju bara se de man var vän med. Nu var det så här, det kom in massa andra människor och bara likade en bild liksom. För då la du ut den här bilden, och vad skrev du för text till den här bilden? Jag skrev, jag kan alla med platta magar lägga ut sina bikinibilder så kan jag också det. Och det var ju också före, alltså det fanns ingen kroppsaktivism eller så kroppsgrej. Men var tanken att det skulle bli något? Nej, det var mer alltså bara tanken var att jag var lite less på sommaren för att jag inte hade sett, jag såg verkligen bara, alltså det var ju folk jag var vän med på Facebook, alltså bara
smala, platta magar hela sommaren. Men det var ju inte det jag såg på stranden. Nej. Så jag kände bara att jag la det ju liksom bara för mina vänner. Jag har inte mycket vänner på Facebook. Det var ju folk i Örkelljunga typ och de som jag pluggade med. Så jag var så här, men jag kanske vågar lägga ut den bara till dem liksom som en liten pepp till liksom mina kompisar Och sen där. så bara... Och sen alltså det gick väl För det här var väl timmar. liksom utomlands och allting? Ja men snälla, jag brukade få så 7 likes kanske om man hade riktigt bra bild. Nej men jag fick så 82 000 på en natt typ. Helt sjukt. Ja, och då... För det rapporterades väl liksom på liksom, men hur? Nej men det var en chock, du vet jag skulle också jobba, alltså jag var ju sommarvikarie där i Hässleholm, kom dit på morgonen och chefen bara idag tänker jag att vi kanske ska skriva lite om dig. Jag bara, vadå tänker du? För jag bara säger, jag fattar inte att han hade sett min lilla bikini från Laholm. Nej men hela den dagen satt jag ju svar i telefon, alltså och typ i kanske en månad Vad till. ville alla fråga dig? Alla ville bara fråga mig men typ vilka reaktioner jag fått och vad liksom tanken var och typ vad jag vill skicka för pepp till alla liksom så att så här, våga visa sig på stranden. Typ, och jag bara, det här ska bli en så stor grej. Jag var gott och badat och så min lille tagit en bild. Men jag vet, jag klippte ju bort mitt ansikte på den bilden. För att du vet, jag hade ändå redan varit med om alltså, saker förut. Att folk har ju varit i skolan och så alltid ganska taskiga mot mig. Alltså för att jag inte har varit smal. Det är alltid det har handlat om. Så du vet, jag klippte ändå bort mitt ansikte för jag tänkte ifall jag vill ta ner den här bilden så ska man inte se att det är jag. Så kan du liksom mörka att det var inte min. Nej, snarlikt, men det var inte jag. Nej, det var inte jag. Nej, men så då, alltså i en månad typ, var jag ju typ på, alltså turné typ. Nej men alltså så, du vet Nyhetsmorgon, jag var i England och var med i The Sun. Alltså så. För mig är det så sjukt och du vet, att en vanlig kropp på en bikinibild blev en... Och du vet, alltså klicka in på The Sun först och se, det var OS i London, så det var överst. Sen var det så Swedish Heroin. Då var det jag och så var det en bild på, alltså för de hade printat min Facebook så jag satt liksom med vår mamma och pappas katt Simba så. Och så min bikini. Och sen var det typ någonting om Queen Elizabeth under. Jag har badat i Mellby strand. Det var det jag gjorde, bidrog med denna dag. Men vilket år sa du att det här 2012. var? Så men det är ändå helt, alltså det fanns det inte då? Nej, eller det fanns inte. Alltså ingen la ut en så vanlig bild? Nej, alltså det hade aldrig liksom folk hänt så, tydligen i världen. Wow. Nej men du vet, alltså jag fick mejl från så, du vet folk som skrev bara, någon från Kanada bara, jag skulle visa den för min kompis, men hon hade redan sett den. Jag bara, hur är det när man tänker tillbaka var det ditt mest uppmärksammade inlägg någonsin fortfarande? Ja men typ tror jag. Jag tror fan, det har nog mer likes. Men har du varit med i The Sun sen dess liksom? Nej, det har jag icke. Matsal. Vi ska byta lite lampa här så du ser det hänger lite dåligt. Ska jag flytta och ha en sån som vi har där borta. Men vi har lite elgrejer. Men det kan väl inte... Har du liksom designat den? Han är elektriker. Han kan hjälpa dig. Kan vi ringa in han i detta nu? Han, exakt. Kan du komma nu live-sänt här? Men alltså det vore ju en grej ändå. Alltså jag tänker, du kollar badrumsskåpet, han kollar elskåpet. Elskåpet samtidigt. Alltså vi gör en gemensam serie. Men har ni designat den här hyllan själv? Ja, jättefint. Och vad fin den här var. Jag köpte den av en tjej på Instagram. Oj, och här är det så mycket gyllene tider, Per Gessle. Ja, alltså jag älskar ju Per Gessle. Ja, du gör det? Ja, det var ju min första kärlek. Jag var så kär i honom. Jag fattade ju inte heller. Jag har faktiskt lämnat diverse brev som jag tar. Har du det? Va? Ja, alltså jag svarade han på dem? Nej. Men jag insåg ju inte när jag var typ 6-7 år och var jättekär i honom. Jag insåg ju inte att han redan då var så 47. Typ, alltså, jag kollade ju på så, du vet, gyllene tiden. Han var typ 18 liksom. Jag bara, han är så söt, han är så bra. Vad fint. Är det här sovrum? Det här är sovrum och jag har stängt här bara för att jag Tessa här inne för jag visste inte riktigt var ni skulle komma. Han har nog gömt sig under sängen nu. Är han så nöjd med att bara bli instängd här? Nej, det är bara lite så. Jag tror att han gömde sig under sängen nu för han är lite rädd för folk han inte känner. Jag förstår. Det här är sovrum så det här är precis klart också. Jag testar bara lägg dig och vakna med det här. Är det här din sida? Nej, Emils. Så det är därför du får prova den. Här, exakt. Jag får ligga Nej, men alltså det är... Nej, det måste vara så mysigt. Och det här är då kläder, eller? Ja, lite. Typ så pyjamas och lite så mjukiskläder och sånt. Så där är min sida. Så där har jag också min sista rutin. Ja, det sista innan jag somnar rutinen. Body lotion. Jag dör för den här lilla sängen. Sover Cessa då?
Jag har precis byggt och målat den här. Men sluta. Den är lite hårig, han har ändå provat den som du ser. Ja, men tycker han verkligen det är mysigt? Inte jätte. För de tycker ju aldrig det. Nej, de vill ju men aldrig jag vara har det. inte gjort det för att det ska vara mysigt. Jag har gjort det för att göra en video. För att varje gång du vet jag lägger upp att vi typ renoverar eller målar någonting, folk bara, är det barnrummet nu? Nu är det dags för barnrummet. För det enda folk vill är ju typ att man ska avla. Alltså det är typ det viktigaste. Det är väldigt viktigt för folk att man ska skaffa barn. Så jag tänker att jag har gjort en rolig video där jag så här, äntligen inreder vi barn. Jag har inte lagt ut det. Nej, vad kul. Äntligen Och då inreder är vi det- barnrummet och så målar jag och bygger en barnsäng och så. Och sen så ligger Cecilia där på slutet. Jättekul. Ja, men jag känner ibland måste man liksom skoja. Alltså, Skoja lite om skoja det. till Men skulle det du lite. vilja ha barn? Du, alltså, Mänskliga barn och inte Mänskliga barn. Alltså- pälsnilsbarn. jag tror det. Jag känner bara att jag vill känna att... Du är 33. Jag tycker det är så svårt. Jag vill verkligen känna att jag vill. Precis som jag kände verkligen att jag ville ha en katt eller att jag ville ha ett hus. Alltså så här, nu känner jag lite så här, ja, men jag både vill och både känner mig lite avvaktande. Så jag känner, men jag känner inte att jag ligger liksom för dödsbädden än. Alltså jag har Nej. tid liksom att bestämma mig. Okej, body lotion. Ja, body lotion. Alltid en så här bara, som inte doftar så mycket, som är så här skön och smörj. För jag är, så torr, jag är ganska torr så jag vill bara så här, smörja till ben och armar innan jag sover. Det här, Vad är det här då? alltså den här är för du går ju också på elastin. Hos Exakt, Jennifer. ja. Alltså det är ju Jennifers recommendation det här. Till fötterna. Men jag tror man kan ha den till armbågar och allting. Hon har inte sagt den här till mina fötter. Hon har sagt exfolians till mig. Men de ägs av samma. Ja, Så jag tror att den här... men för den är lite mer exfolierande än från exfolians. Den har ju nog det är lite den här syra i sig. football. Den har också syra i sig. Ja, den har det. Ja, Okej, men då kanske det är lite same. Jag tror att det är lite same. Men att man kan ha den här inte bara fot då. Hon tycker väl att jag är torr överallt. Hon bara smörjer bara in. Jag älskar, alltså Jennifer, det är typ, jag gör ju inte så mycket alltså, grejer liksom så. Jag gör ju typ fötter, naglar och hår. Ja, inte ansiktsbehandling där. Nej, alltså jag gjorde innan, men nu blir det ofta så, för jag är där ofta 2 timmar och då vill Emil också göra fötter, så då gör vi 2 Alltså det är vård något istället. jag kan så rekommendera. Alltså förut så då tittade jag bara in någonstans och gjorde pedikyr. Aj, det gjorde ont på mina fötter. De blev mer rispig och raspig efteråt än innan. Och jag vet, så här, mina tånaglar klippte de konstigt. Sen jag började gå hos henne på riktigt så här, medicinsk fotvård med någon som kan. Det är så skönt. Nej, alltså, men jag bara det är njuter den där allt. stunden jag är där. Nej, alltså Och jag jag trodde inte det så kunde sen är vara typ så. 3 år nu. Alltså det är så här, jag behöver typ inte göra någonting med mina fötter. Nej, men jag typ de mår smörja så bra. in dem. Ja. Nej. Sen, alltså det viktigaste. Ja, läpparna. Alltså alltid. Alltså jag är besatt av all form av liksom läppgojs. Du är en sån. Ja, och det här är ju min bästa. Alltså den är... Den där är otrolig. Smeta gott. på ett tjockt lager på kvällen. Vakna och fortfarande är typ mojs på morgonen. Jag älskar det. Att det ligger Älskar kvar det lite, också. liksom. Sen är det bara ögondroppar för jag har linser, jag får så torra ögon. Och nagelolja. Och det här är också från min nagelcheese. Duktigt. Ja! För det säger de ju alltid att man ska göra. Ja, nej, men dåligt jag gör det är också för att den doftar väldigt gott. Nej, hon är så bra. Den doftar lite peach. Ja, men du, här har ni ju det Här mysigt. har vi det mysigt. Ja. Här är Sesses träd. Sitt lilla hem. Ja, Gud så exakt. gosigt. Den är jättefin. Han fick Ligger också en ny en beige. Ja. Sen har vi köket här. Exakt, jag började med att göra lite lunchstek. Jag tänkte ni kommer vara hungriga. Så mysigt. Jag tänker vi ska ta vara på och sätta oss i solen. Det gör vi. Okej, vad mysigt. Här är det börja med en liten sallad. En liten sallad, lite sommarsallad. Men vi hade ett event här förra veckan. Så jag har Ja. fått otroligt mycket typ både fetaost och melon från Ni det. gjorde Pride. Vi gjorde Pride. Jag och Jakob som bor, jag kan visa sen, men han bor ju huset bredvid. Så jag hade Så ett roligt. Pride-event här. Gud vad kul. Med Ida Varg Med och... Ida Varg Beauty och Lumina. De ägs ju av dem nu så då vart de också. Ja, just det. Det är därför de ägs av samma. Så är de båda Pride-partner i både Finland och Sverige. Jag såg din rant efter. Alltså att folk hade tyckt att du hade lite kläder på dig. Men det tycker folk alltid. Ja, men Eller var det att de tyckte att du hade lite kläder eller vad var det som var grejen? Ja men extra mycket, det var ju på Pride-paraden. Men det är typ alltid, alltså det spelar ingen roll om jag har haft lite kläder så är folk arga på Pride. Alltså att andra går runt och jag är avklädda. Okay. Det är ju barn som tittar. Man bara, alltså vilket barn har inte sett typ någon i en bikini? Alltså, så Kan kul du av det. idag tycka att så här, du bryr dig inte så mycket? Eller bryr du Det dig är varje gång? nej, det är få saker som går liksom in på djup. Alltså det går inte att bry sig om allt. Alltså jag har ju typ, jag tror det finns typ 6 Flashback-trådar om mig. Ja, det gör det. Ja, som bara är så. Skämt om Linda med Nilsson. Eller Nilsson då står det ju på alla för att det hette det innan. Men, nej men det är jättemånga sådana grejer. Så det är liksom inte... Läser du något sånt? Ibland. Ibland kan jag tycka att det liksom muntrar upp också. Tycker du? Ja, men inte så, inte vad de skriver men att det är så här, jag bara gud vad det sitter människor som lägger tid på det här.
Jag bara, läs en bok. Jag tänker ofta på hur dåligt de måste må. Att Ja. så här, shit alltså, att du sitter här och tar den här tiden på att skriva hur ful man är eller... Jag läste faktiskt en Flashback-tråd om mig själv. Var det enbart hyllningar? Nej, absolut inte. Jag var... Vad som var det stod? Horsefaced. Just Jaha. det. Med hästar som är så fin. Och sen så var det också att jag var så himla... Att jag var... Vad var det stod? Att jag ville bli omtyckt av alla. Det gillade de inte. Nej, det vill man ju inte Nej, gud. bli. Men skulle jag göra någonting som jag inte ville bli omtyckt, då hade det varit fel. Ja, nej men allt man gör kan ju vara fel. Att de tyckte jag var lite vän. Att jag var lite så att jag anpassade mig för att jag ville bli Att omtyckt. du var lite följsam. Ja. De tyckte det var Men skulle jag inte vara följsam, då är det väl alltså... Nej, då hade du gjort fel. Ja. Var ju på affären och hon var så jävla elak och mycket trevlig. så... ja, jag tycker ändå hon är bra för att hon är inte så där snygg som andra. Jag bara... Nej. Ja, men det... Tack. Ja. Men det... Tack. Jag har kämpat länge med just den mellanlucken här. De var såhär, nej det är Snygg, skönt, men det är inte- skönt att någon är lite så halvful. Alltså och jag blir så Nu är fascinerad. det Jag är såhär, är det som krävs? Det är det som krävs för fan om man skulle vara för snygg alltså. Då hade det inte varit kul. Nej, men då får man skit för det också. De har ansträngt sig för hårt på något sätt. Ja, men Då var är lite jag halvful, fake. det är bra. Men då är det då för att folk kan känna sig mer såhär, vad skönt, jag känner mer igen mig. Ja men kanske, jag vet inte. Det känns som att de sitter man där och skriver, då är man inte ute för att skriva någon solskens. Nej. Såhär bara, vad underbart livet är. Jag vill Men se de här personerna. Alltså, Ja. jag vill vara Robert Aschberg i den här, du vet. Trolljägaren? Ja, jag har varit Så vill jag med i knacka det. hem. Vadå, som ett troll? Nej, ja. Alla mina inlägg. Du bara, ja, det är ju Skrev så mycket, jag bara, alltså Emelie, hon är för trevlig. Nej, alltså jag var Hon är med. lite Nej, men horseface, tycker ni inte det? Jo, så bifoga bild Ja. från den här Pollux. Jag fick också googla, vad är horseface? Nej, jag vet inte riktigt heller. Nej, det är lite så halvfult hästansikte. Ja, topp. Tack snälla. Nej, men Ni kanske tittar. Nej, men du vet, alltså, jag vet, första gången jag fick det var ju efter den där bikinibilden. Ja. Och då vet jag att jag delade den på min Facebook och bara tack så mycket Flashback för att ni fortsätter sprida mitt budskap, ni nådde så många fler. Och så såg jag direkt att det var någon som hade då skärmdumpat det och lagt ut bara helvete hon har rätt, nu måste vi sluta skriva om henne liksom. Det är så. det de inte fattar. Nej, det är det att de inte fattar. Så jag gör brukar det försöka också. liksom twista det så att liksom så här, jag bara tack Ja. så mycket för att ni fortsätter sprida. Ja, alla Alltså. haters bara gör att personerna blir större. Exakt, det är ju det. Massa folk som hittar in som inte hade varit där annars. Du la ut en video som jag såg där du berättade om att du hade gått ner i vikt och så vidare och att du har gjort det för att du har haft smärtor och olika grejer. Ja, gud. Har du upplevt, eller jag antar att du upplevt kritik i och med att du kände att du behövde lägga ut videon? Ja, alltså det som har varit tråkigt hela våren, just eftersom det har varit den här smalhetsdebatten och så, att så fort folk ser någon form av förändring så är det så här, alltså på en typ direkt. Det är liksom det sista jag vill prata om egentligen. Alltså knappt här liksom, för jag tycker att det är det minst intressanta som finns med folk och mig själv, vad jag väger eller vilken storlek jag har. För det är liksom, jag har alltid varit så, alla storlekar ska med. Du vet när jag har gjort kollektioner och så har det aldrig varit så en plus size kollektion, utan det är så här från 34 till liksom 60. Så att för mig är inte det liksom viktigt. Och nu, det som har känts jobbigt var att jag visste också att när jag ska prata om det här måste jag ju berätta hela varför jag gör det. Ja. Och då måste jag prata om det här som jag också tycker är jobbigt, att man blir väldigt dåligt bemött i vården, alltså i så många år och alltid. Att den enda lösningen på alla problem man har är alltid så här: hade jag gått ner i vikt, hade halsflussen gått över direkt. Nej men alltså jag skämtar inte, jag har fått det också när jag sökt för så halsfluss. Alltså så, hade ju varit bra om det gick. Och det krävs ju Och du inte vet- heller nej, att och man du är vet när jag- men BMI, det är ju så här, du är ju överviktig bara du är liksom... Ja. Alltså, de Och du tycker vet, ju jag alltid fick att man ju- är tjock. Ja, Alltså, nej, men du vet, jag har ju 2 diskbråck och det fick jag ju när jag tränade som mest. Inte av att vara tjock. Alltså, Nej. det är så här, du får ju det av trauma liksom, av någon hastig grej. Så det var jag som marklyft. Och att då, liksom, det är en lång process alltså i Sverige. Du vet, man ska få remiss dit, man ska få tjata sig till att få en magnetröntgen och sen tjata vidare och så. Och sen när man äntligen kommer till en ryggkirurg och han bara alltså du vet en så äldre, solbränd, tanned doktor, alltså så gubbe som känns som han var ute och, alltså nu bara hittar jag på men alltså så här, känns som han är ute och spelar golf på helgerna, alltid varit så natural smal och bara så här, det enda liksom han säger som första grej är liksom så här: hade du gått ner i vikt hade du inte haft det här problemet. Och då känner vi bara, alltså då ger man ju typ upp. Då kände jag bara att jag kommer liksom aldrig få rätt hjälp om inte jag kan komma tillbaka och visa att så här, det här, jag har gjort det här men det hjälpte inte. Nu får ni hjälpa det riktiga problemet. Liksom. Ja, exakt. Ja. Kan man göra någonting mot diskbråcken? Men det är upplever ingenting du som att den kritiken liksom har lagt sig? Alltså kände du att du med videon jag ändå fick en... Jag har inte fått någon kritik efter videon. Nej. Jag känner att det var ju innan när folk är så
jag vill veta vad som händer. Alltså så, varför pratar du inte om din vikt? Varför skriver du inte ut din storlek längre? Jag bara, för att jag inte vill ha frågor om det. För att jag kände att när jag väl ska prata om, då vill jag berätta hela storyn liksom. Ja, man vill ju så att man få... får sammanhanget, så att man förstår liksom att det här är inte ett lätt val för mig. Alltså hade jag fått välja, jag har ju försökt. Vissa är såhär, det är det första du testar att gå ner i vikt nu. Typ. Så jag bara, det är verkligen inte det första jag testar. Jag har testat i år efter år här nu. Jag har försökt söka exakt den här vården innan och inte fått hjälp. Så jag bara, det är liksom sista utvägen känner jag till att få bli bemött likvärdigt. Och jag tänker att det handlar inte om vilken storlek, det handlar bara om att vilken storlek du än har. Det behöver ju inte bara vara så, bara den här storleken är nu fine. Nej men verkligen. Så att, det handlar väl om att må bra liksom. Så nu tänker jag att det blir eventrester och lite så. Kul! Ja, så löser vi någonting. Ja, en liten god sallad här. Jag ska ta och känna i vattnet. Alltså det är så skönt. Oj, vad varmt det är! Den här är verkligen uppvärmd. Ja, 30 grader. Det här kallar jag en riktig pool. Okej, ni kommer förstå varför vi måste äta fetaost. Vadå, du har ett överflöd? Alltså, Nej! det är... Hur mycket feta trodde ni att folk skulle äta? Nej men dels var det ju att jag hade beställt Mathem till i fredags. Alltså jag äter mycket fetaost, så jag hade beställt 4 för det är trevligt att ha på allting tycker jag. Men sen hade ju de med sig de här, vilket jag inte visste, som blev kvar. Så Får jag fråga vad du alltid har i kylen? Absolut, förutom fetaost. Jag har alltid feta och halloumi. Mycket ost generellt, för att jag äter ju inte kött. Okej, du gör inte Nej, inget landlevande så. Jag kan aldrig gjort eller? Inte sedan 2018. Nej. Ja. Nej men så jag äter inte det. Emil äter ju däremot mycket, det är därför det ligger så. Ja, men fisk äter du? Ibland, alltså helst inte så mycket. Jag vet inte, jag tycker så synd om alla. Ja, jag fattar. Det är mer för alltså, djur. Ja, exakt. Så jag äter ju ägg och ost och sånt. Men då köper jag ju alltid ägg som får gå ut, alltså äggen får gå ute. Det finns alltid de här typ varianterna, cola, energidryck eller vatten. Alltid. Älskar. Alltid. Men nu är det mycket. Men här lagas det ju mycket mat. Ja, men här lagas det mycket mat. Massa eyepatches och även här såg jag. Har du några favoriter? Alltså de där är ju... De älskar man ju. Men de är ju så dyra. Jag vet. Så att de håller man vågar knappt rekommendera dem för de är så dyra. Alltså, så gör du mycket masker och sånt? Men alltså när jag varit ute och solat mycket, jag tycker det är så skönt att ha svalt efter. Kylande. Så att när man kommer in och lägger sig vid poolen hela dagen och bara drar på sig en kyld. Och sen är ju både jag och Emil, alltså speciellt Emil, är ju besatt av, alltså typ, speciellt X-Lash. Han är det varje dag. Min kille älskar ju också de här. Alltså han bara, kan jag få på den där? Nej men de gröna är mina favoriter också. Jag tycker också att de är otroligt. Sen har man ju såna här, men det är ju väldigt sällan. Jag vet. Alltså det är ibland när jag har på en sån mask att göra det på den. Att det känns lite skönt. Men det är oftast att man men det är också på. Lite för syns skull. Man bara, jo men det där håller jag på. Ja, på där så mycket. Det håller jag på med. Och vad fint också så har ni en liten vinkyl där. Det har vi. Nej men så det är väl typ... Och sen frys antar jag eller? Frys, exakt. Ja, jättemysigt. Okej, en liten feta vattenmelonmynta sallad. Sommarsallad. Och alltid, det här är också alltid i kylskåpet. Älskar Rhode Island. Ja. Det är så jävla gott. Ja, det är så får gott. Man hugga in? Du får hugga in, börjar du. Har du liksom, gillar du liksom konstformen av att så här, ta fina bilder, alltså så? Går du igång på det eller inte? Ja, alltså både och. Alltså jag gillar att ta bilder, jag gillar nog mer mängden att så mycket bilder på saker. Att för spara liksom stunder alltid. Jag har alltid fotat jättemycket. Jag hade liksom en digital kamera i mitt skåp i skolan. I gymnasiet. Ja, för jag fotade liksom hela tiden. Det var typ det jag bloggade om då. Alltså jag bloggade typ om vad vi gjorde på så friluftsdag och sånt och så massa bilder. Alltså så. Jag tar ju väldigt mycket bilder. Alltså nu har jag inte min på mig men alltså, min telefon är ju, det är kanske 350 000 För det jag kan tänka på ibland kan jag bli trött på liksom sociala medier, du vet. Det är mycket så här intryck och det är mycket grejer. Och då ibland tänker jag på om man hade slutat med det då. Men jag har ju alltid gillat, alltså när jag kollar tillbaka på min gamla privata, alltså när jag bara för mina kompisar liksom. Så tog ju jag massa fina bilder. Men jag har alltid, alltså du vet, då la jag upp det lite och gjorde det lite fint och så. Jag tar ju inte så här, de
perfekta. Alltså för någon kanske det är det, men jag är inte så. Du vet, ibland ser man nej, men att det ska kämpas och hittas någon vägg i motljus och så. Alltså jag är mer bara så här: ta nu, solen skiner! Så. Nu är vi glada. Och det är alla ju är med. så härligt och relaterbart med dig också. Ja, att man bara får liksom hänga med och det är in the moment och så. Men jag tror typ att det är det som är, alltså jag hoppas att det är lite därför också kanske folk gillar och följer mig, för att jag är ju trots, även om jag jobbar med ett konstigt jobb, min man jobbar också med ett konstigt jobb, alla kanske inte bor med en pool, alltså så här, man kan göra det, men så det är liksom, jag har ju ett väldigt vanligt liv, alltså jag gillar typ att vara med min katt och typ läsa böcker och typ vara hemma, alltså så här, gillar att kolla på Mello liksom. Blir du stressad någon gång av den branschen du är i och tänker så här: vad ska jag göra? Tänk om det är över? Eller liksom, nej, jag tror vad inte, gör du? för mig alltså betyder inte det så mycket. Jag hade ju aldrig tänkt bli alltså det var inget jag ville bli egentligen heller. Det blev ju så för att folk började följa efter den där bikini. Alltså på Facebook började folk följa mig då. Och sen var det ju egentligen när jag släppte min bok att det var väldigt många som började följa mig då. Och så då började jag egentligen frilansa och skrev lite krönikor. För där skrev du då om... Så lärde jag mig att älska min kropp, heter den. Så det är typ, men det är egentligen inte så mycket. Det är ju mycket att det handlar om kropp på omslaget för att det var det som också var inne. Och det är ju också mycket det som genomsyrar liksom, livet. Att det har varit en liksom, resa med det. Men egentligen handlar den ju mest om den inre resan. Alltså om typ utbrändhet och sådana saker också. För det, när jag gick i terapi, för det var mycket det vi kom fram till var ju att jag har överpresterat hela mitt liv för att jag känt att jag inte duger i övrigt. För att det är det jag alltid fått höra, att man är liksom ful, jag blir inte bjuden på kalas, alltså man var inte så vald sist och liksom folk skrattar åt mig på idrott. Alltså sånt, det har alltid varit så. Jag har alltid satt det till att det är för att jag ser ut så här som folk inte tycker om mig och det är därför jag inte får vara med. Och då har jag alltid varit så, jag bara, då ska jag åtminstone vara bra på grejer. Alltså då ska jag vara bäst på grejer. Det ska inte vara bra, det ska inte vara 100 av 100 rätt på provet. Det ska liksom vara också en utläggning så att jag får en guldstjärna. Så att lärarna i alla fall tycker om mig. Nej, men så att när jag skrev den boken var det verkligen så uppgörelse med liksom hela livet typ. Och då var det väldigt många som tyckte om den och köpte den och började följa. Så då tog jag tjänstledigt från jobbet och sen tänkte jag att jag skulle frilansa sen när jag sa upp mig. Jag gjorde det lite, skrev lite så krönikor och skickade in, men sen insåg jag ju väldigt fort att det är ju fler som läser. Alltså typ att skriva ett inlägg på Instagram eller göra en YouTube-video av det jag vill säga istället för att skicka in det till typ Femina, alltså så. Så då började jag istället göra mer content. Och så tänkte jag så här, jag var också säga bara om det skiter sig då får jag ju liksom bara söka ett jobb igen. Så det är inte så, det är inte mer med det. Men det sket sig inte, det var liksom våren 2018. Så det är länge nu. Och sen har du gjort kollektioner för Ellos bland annat ju. Ja, jag har gjort ganska många, va? 7 stycken. Exakt. Är det något du gillar och vill fortsätta med? Ja, alltså verkligen. Det kanske fortsätter, vi får se. Men du har aldrig varit sugen på att göra något eget då? Jo, jag har det jättemycket. För att just att det är fortfarande ett väldigt stort glapp i marknaden just att med kläder som är... Alltså det finns kläder då återigen för plus och för mindre. Men det finns typ sällan att det går från hela spannet. Nej, exakt. Alltså att du kan köpa samma plagg, att det är en storlek 34 och en storlek 60. Nej, men då skulle jag nog vilja göra det med något företag ja, men typ som jag gör kollektion. Jag tycker det är väldigt kul. Det enda som är tråkigt är att de tar slut så fort. Alltså, det är jättekul att de tar slut, men just att det hade varit roligt med något som finns hela året. Exakt, som är ett stående sortiment. Ja, liksom. som inte bara så här, du måste vara snabb utav satan för att få tag på det här. Nej. Utan du kan köpa det nästa vecka också om du inte fick tag i det. Alltså exakt. Så, lite så. Så det hade varit kul. Vart ser du annars att du är jobbmässigt om 5-10 år? Vet du, alltså det är sjukt. Jag har alltid varit så jävla på väg med grejer att så här, du vet, jag ska plugga, jag ska komma in på det, jag ska få ett jobb där, jag ska få fast där, jag ska starta mitt egna, jag ska få in de här kunderna och göra det här. Och du vet, jag tjatar ju till mig en kollektion. Alltså, jag fick nej 2 eller 3 gånger innan. Ja. Coolt ändå. Ja, jättekul. Men jag tror nu är nog första gången jag känner att jag är så jävla nöjd just nu. Alltså jag vill typ njuta. Jag tror att jag är där jag känner att jobbet inte är så... Och det är väldigt lyxigt att kunna känna att jobbet inte är så viktigt. Men jag har tillräckligt liksom mycket jobb så att jag klarar mig och det går bra. Men jag känner inte att jag jagar någonting riktigt just nu. Utan jag typ jagar nog att vara lugn. Liksom, och typ vara hemma och njuta av allt man har kämpat för hittills. Och det är ju så härligt, för jag tror man är också i en värld, eller jag upplever det. Att jag också kan känna ibland att så här, nej men jag vill bara göra det jag gör nu. Och folk säger, vad är nästa grej? Vad är liksom på agendan? Har du något nytt? Ska det här? Alltså man bara, nej. Jag känner att jag är så himla nöjd just nu. Men du, nu tänker jag att vi ska gå upp och kolla beauty, eller hur? Nu går vi uppåt på beauty. Men här har du lite beauty också, eller? Ja, här har jag också. Här är min lilla takeaway. En takeaway, tar man med den här då? Det är min pool, ja. Alltså eftersom jag går oftast ut här, jag går sällan runt huset, jag går i köksvägen ut till poolen. Tar du den här då och går? Ja men alltså det är så bra allt. Man vill inte hålla på att gå här fram och tillbaka när man väl har lagt sig. Så det är typ solskydds- och
Ska börja läsa såklart. Morden i Sandhamn. Jag har inte läst dem, jag har sett dem. Men du har sett. Ja, snäll. Men här har du då allt. SPF. Jättemycket SPF, Ja, jag är och så sen- känslig. Solglasögon. Nej men sen mycket läpp, alltså här också, jag gillar ju läppgrejer. Ja. Det här är min bästa. Med SPF såklart. Ja, allting. Ja. Och som här, den här fick jag ett bud, den här har faktiskt varit jättebra. Har den det? Simmaröra. Alltså, jag har ju heller aldrig badat så mycket som jag gör Nej. i år. Men det är tydligen att när man får in vatten i örat så ska man liksom spraya in det här efter. Och då ska det göra att man inte då får in och, ja det står avlägsna vatten, förhindra uppkomst av bakterietillväxt och så. För jag tänker nu har jag badat så jävla mycket så det skulle verkligen kunna bli en jävla simmaröra. Vad är det här? Hår. UV-mist för håret. Gud vilken trevlig. Den här har inte jag sett. Nej. For reasons. For reasons. Jag tror att det här, kan det vara danskt eller finskt eller något? Det är nordiskt tror jag i alla fall. Det är mycket Jättetrevligt. svenskt. Alltså annars gillar Made jag... in Finland. Ja, Finland. Nej, men annars är det mycket, jag gillar ju svenska märken. Mycket. MAS. Ja, MAS. Alltså det kommer vi se upp i Barenskog. Vi har mycket svenska märken startade av kvinnor. Alltså det har typ inte alltså det har bara blivit så. Det är inte ett det är det jag statement, gillar. det var bara liksom så det blev. Nej, alltså jag tycker de gör så mycket bra grejer. Ja. Men då går vi upp. Let's go! Jag bara, här är mitt kontor och gästrum. Wow, vilket fint bord by the way. Tack! Vad är det från? Ellos. Aha. Alltså allt. Okej, Gästrum gästrum. och mitt kontor. Men det är lite, här uppe är lite mindre klart än där nere. Ja. Det får bli lite mer höst och vinter. Men sitter du ofta och jobbar så här? Jag sitter ofta här. Sesse sitter här. Alltid. Han är med på alla så teamsmöten. Ja, när är det? Du sträcker ofta ut ett ben och så liksom i film. In i kameran. Och sen här är ju det som ska bli alltså höstens projekt. Höstens projekt. Ja, så det här är ju, alltså det ska bli walk-in closet. Det här ska bli garderober. Ja, det här ska bli min garderob och liksom studio och lite så beauty-förvaringsrum. Så just nu är det ju lite kaos här. Alltså nu är det ju allt. Ja, Nej men du förstår inte, här bakom mig är det liksom 20 flyttkartonger. ja, du har grejer här. Ja, alltså, ja, Du kan jag hitta vad som ser. helst här inne. Här är Sessen någon Nej, gammal. men här är ju liksom klösträd, vinterskor. Jag Vad är det sitter här sen. för liten söt kvinna? Ja men det här är en följare till mig som har gjort mig som staty. Jo, så det är en bild när jag sitter på en brygga typ. Så hon är till och med, Ja, med den är hår ganska till och länge med. sedan. Ja, när jag hade också så lite vid ombre. Men Så du, att- du gillar färg i alla fall. Ja, Det alltså det som är här är säkert. typ, det här är mest mina kollektioner. Ja. Det är sommaraktigt, allt. Just det. Vinterkläder är också där bak i den. Men jag gillar mycket färg. Men jag gillar typ alla färger. Jag gillar också som idag, bara beige. Alltså, Ja. då Vart ska man fylla köper på. du helst kläder annars då, förutom dina egna kollektioner såklart? Men jag köper ju nästan också bara online. Alltså, det är dels Ellos, dels typ Lindex, Kappahl. Fast jag köper också typ online. Jag är inte så förtjust att gå i butik generellt. Inte jag Alltså jag köper heller. mat online, jag köper allt online. Ja, jag med. Ja, men typ den här hade jag ju nu på Pride, det är den här som folk har varit så arga på. Den är ju i Zalando. Den här har blivit stor uppståndelse. Rasen! Vart hittar du bra underkläder? Elomi heter märket. Det är, ja, det är ett brittiskt märke. Det säljs på, det finns bland annat på Gustav Melbin på Mariatorget. Okej. Det är ju typ min bästa butik. Alltså där kan man, de är så snälla där. Och de kan bara typ titta på dig och bara ta fram så rätt storlek. Alltså det är verkligen så, som på film. Jag kan inte säga att alla får vara med, men typ. Alltså de har verkligen typ så mycket storlekar som man kan ha. Men gud, Men här ska bli Emils kontor och lite extra gästrum. vad härligt. Och sen hans walk-in closet. Här Men det sitter behöver- han och jobbar lite. Ja, han har inte suttit här så Han har mycket någon skiva hittills. här. Exakt. Men det här undrar jag så mycket. Går han på Ja, löpband? han gör. Här går man. Tydligen. Wow. Alltså den är ju inte ikopplad så det går Nej. ju inte jättemycket. Nej. Däremot där jag är brukar hans stå här och garderob. kika ifall David och Jakob är ute. De bor där så kan man Ja, vinka. där bor de. Hallå, hallå! Hallå, eller? Ja. Är det här då master Bathroom. Här kan man bada. Här kan man bada. Älskar. Gillar du att bada? Ja, och jag har inte haft badkar alltså, sen jag bodde hemma. Nej. Så, men nu flyttade vi in, det var ju liksom lite vintersäsongen lite över. Så jag tänker att det är här ska jag ligga istället i höst och läsa böcker. För det är ju det, nu vill man ju inte bada. Alltså när det är så varmt. och att det är så stort att man liksom kan ha så mycket grejer. Att ställa datorn där till och sånt. Alltså kolla på grejer. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Mantle. Och de har just lanserat 2 stycken nyheter i sin Longevity-serie. Jag har tidigare pratat om serumet som finns i den här serien och nu lanserar de som sagt 2 stycken nyheter. Och med koden Emily så får ni 25% både på de här produkterna men även på andra singelprodukter. Till och med den 28/8. Och den här serien stimulerar cellförnyelsen, boostar både kollagen och elastin och hjälper till att reparera cellerna. De har som sagt det här serumet sedan innan och den här konsistensen är helt otrolig. Och det den här gör det är att den går in och hjälper till att ge spänst till huden, den boostar och ger ett litet lyft. Den innehåller bland annat peptider och orkidéstamceller.
Sen så har vi deras kräm som återfuktar huden, plumpar, jobbar på de fina linjerna. En perfekt produkt att följa upp med efter serumet. Och sist men inte minst så har vi den här masken som både har en otrolig konsistens och färg som ni ser här. Och den här jobbar också på att verkligen plumpa huden, den nästan blurrar ut huden lite och ger ett lyft. Så det här är en perfekt quick fix mask innan man ska på fest, innan man ska göra sig lite extra snygg och när man verkligen vill ha det här lyftet i ansiktet. Och på länken här under avsnittet så hittar ni alla produkter och kom ihåg att koden Emily ger er 25% både på Longevity-serien men även på alla andra singelprodukter. Till och med den 28/8. Jag tänker att vi ska börja med rutiner. Och Ja. då tänker jag att vi börjar med dusch. Alltså innan jag tvättar håret så brukar jag ha också en alltså, Ja, vadå? här är hårgrej. Alltså, Som som du kör här. en sån oljegrej En eller? cleanse-grej. Alltså det är typ hårbottens det här är exfoliating. För att jag tvättar håret så himla sällan. Alltså Vadå, hur sällan? 10:e dagen typ. Ja, Ja. det är. Alltså 8-10 dagar. Och då vill jag ha en rejäl, alltså Då då är har det jag en lång jättebra. rutin, riktig cleanse. Så jag har ofta den i hårbotten och sen brukar jag ha, ja men det är den här. Innan också. Vad är det här då? Inte heller sett. Deconditioning treatment. Ja, Tar du det är den också innan då? i längderna. Så den andra är hårbotten, den här är längderna. Ja, det Innan. här tror jag är jättebra. Oj, det För är att till och med lite hår kvar. För jag älskar också att ha in någonting innan. Ja, för jag ska ju ändå vänta typ 10 minuter på den här. Men det är det som är så bra för att det är vattnet som torkar ut håret. Ja. Och har man då en sån här pre-treatment då hjälper man ändå till med att både få hårbotten eller längder eller vart man nu Ja. sätter det. Så att det inte torkar ut. Nej, så den här tycker jag är jättebra. Alltså jag tror jag fick den i något bud från början och sen har jag bara köpt samma. För jag har inte riktigt hört det här märket. Alltså, Inte jag heller. Philip Kingsley. Sen alltså shampoo, alltså det är lite vad som finns hemma. Men jag gillar mycket svenska märken. Nu använder jag Maria Nila. Ja, Ibland om jag inte har gjort sån där exfoliating så kanske jag gör en detox. ta lite detox. Det är väl också svenskt Ja, björk. ja. Rena. Gillar det. Men oftast, det blir ganska sällan med det, ska jag vara ärlig. Oftare det före. Har du torr, fet hårbotten? Ganska torr. Alltså efter 10 dagar är jag inte så fet i håret. Då är det som att mitt hår är ganska torrt. Och då måste jag liksom boosta på. Så jag tar många som är så här. Därför typ är den här den där så bra. peel, soothing. Alltså allt som står så soothing, smoothing. Mysigt. Jag kör alltid med sån här. Jag tar inte shampoo så med händerna typ. Ja, och det är ju också så Maria bra för att det Nila. stimulerar ju också. Ja. Och hjälper Och då till får man med också små bort flagor lite av och det grejer. här exfoliating-grejen bättre. Och sen kör jag någon inpackning. Men just nu har jag kört den här också med Nela. Soft. Det är också Men så är lite ditt hår på allt. är ditt hår liksom dry eller frissigt eller hur Mer känns åt dry. Men alltså normal dry. Ja. Alltså, jag har inget typ, det är väl typ det jag har minst problem. Alltså jag har aldrig typ haft problem med mitt Nej. hår. Och jag älskar också de här. Den här är nästan slut. Vi kan köpa såna här små. Det här märket tycker jag. Ja, Davinasia. Ja. Och jag älskar också just den här, Spotlight Ja. Circle. Jättebra när man reser iväg för man tar ju ändå en del av Ja. den så det räcker ju ändå en stund. Det här är lite mer min unnmask än det här är lite mer det vanliga. Det här är man vill liksom kosta på sig lite. Jag tror inte de är så dyra egentligen. Typ. Det tror inte jag heller. För att, men det räcker typ 2-3 gånger en sån här liten Precis. säck. Ibland, den här ska man nog egentligen ha, alltså det finns säkert hur man ska använda den här. Det här är för att jag gör blonda slingor. Ja, och det här är då inte schampot, eller hur? För det finns ju ett likadande schampo. Exakt, det här är Men ett treatment. Men jag brukar egentligen bara blanda ihop den med typ den. För att jag inte orkar göra ett steg. Nej. Jag väntar inte och står och väntar Men 10 jag minuter. tror Jag att du- står inte här och väntar en gång till. Hade bara kunnat haft den. Ja, det kanske jag skulle Alltså kunna. du kan Det variera. känns som att det inte blir så soft. Nej, de blir inte det. När de har Det blir pigment så blir de inte lika. styvt. Och jag vill inte ha Nej, styvt, inte där. Då får du blanda. Så jag brukar blanda ihop dem lite så att jag behöver vänta 2 gånger. Sen kör jag balsam. Ja. Och det är typ det. Och kroppen där då? Vad har vi då? Kroppen där, det är lite det är lite vad jag är i mode för. Alltså, den här har typ varit min sommar. För den doftar sommar. Men det är mer en vanlig duschtvål. Och sen mycket, alltså jag älskar Ida Weiss de här. För de är, alltså det är fluff. Alltså, Det är så blir trevligt. Så mysigt. Och när jag är extra torr så duscholja. Ja. Så det är lite vad kroppen typ känner för. Man ska ha options här. Alltså om man rakar sig någonstans, typ benen eller så. vad är det här? Det är liksom en shaving. Den blir typ som Ida Weiss-moussen. Att den blir verkligen mossig så. Och det är liksom Icas egna märke det här. Har de ett eget De som har ett heter eget som heter Mirel. De har typ 2 eller allt möjligt. Men den här är jättebra. Och aloe vera, alltså den är jättemjuk. Men gud, bra tips. Ja. Bra tips. När man kommer ut från badet eller duschen då börjar ju smörjet liksom. Vad smörjer du jag sätter ju alltid upp håret först i med en sån här
Det här också, är det något du verkligen älskar eller vad av att du har 3 Jag har på fått rad? väldigt många. Ja, du känner Alltså, att du öppnar upp alla där. Nej men alltså det som är typ bra och dåligt med att ni kommer nu efter flytt är ju att jag inte då har packat upp allt. Alltså all beauty som jag packar ner i flyttkartonger, inget av det är upppackat. Allt som är upppackat är ju det som jag tog som typ handbagage i flytten som jag inte ville packa ner. Ja. Och saker som då har tillkommit, de här hårfärgerna. Nej men så jag tar alltid typ en sån här hårturban, alltså, oavsett vad de är för. Men för att jag har så mycket hår så jag vill typ Det är det viktigaste för mig. Alltså när jag har glömt det när jag reser. Jag bara nej. Men det gör så... Att jag ska börja ta en vanlig handduk, det gör så ont. Det gör så ont och så du vet, ska man stå och tvätta ansiktet så åker den typ fram och drar och så känner man så här, nu har jag halva håret kvar. Så jag gillar sån här med knapp. Jag har massa olika. Sen tror jag typ att jag börjar tvätta ansiktet, men jag brukar smörja kroppen med det jag är lite halvvåt. Alltså just nu har det varit den här, för jag har varit så jävla torr. Alltså jag har varit så mycket i solen i år mot vad jag brukar vara. Och bad och klor och vet, jag har varit så torr. Så då är det faktiskt den här. Den ser inte lika skojig ut som de andra, men den är, det här alltså, är ju good stuff. Alltså toppen. Men efter så kör jag dels en till skalpgrej från Maria Nila. Soothing serum i håret. Jättebra. Jätteskönt. Jag vill ha i hårbotten. Sen är det lite varannan gång. För jag kör ju oftast, alltså varannan tvätt kanske de här. Så jag har ju också, gillar jag något så Men köps det verkligen. liksom. Man vill inte stå utan liksom så. Det måste finnas 3. Men det där kan jag förstå om du också har tjockt hår. Alltså att man gillar det här när det blir Ja, lite... och det tog lång tid innan jag fattade alltså, grejen med det här. Jag fattade inte varför alla tyckte de här var så bra för typ 3 år sedan. Jag bara, det funkar ingenting. Men jag sprayade ju så lite, du vet, som en vanlig sån viss. Det är exakt sen så det folk sa, men Charlotte Bellastid, hon bara, nej alltså det ska droppa ur håret. Alltså det ska rinna efter dig när du går. Exakt så sa hon inte, men det var det hon menade. Om jag inte gör det så har jag gillar ju mycket som är svensk. Det är också svenskt. Kul. Både den här är typ slut, men den här har varit min Annas bästa. Jag gillar båda den här. Det här märket gillar jag jättemycket. Och så fönar du det med fön? Eller Fönar med fön, alltså vanlig. Jag har verkligen jag har inga liksom så expansion pack, rumble pack på dem. Utan En vanlig hedlig en fön. vanlig GHD. Men jag gillar GHD, typ alla grejer. Och sen lockar du också med GHD eller? Locka med GHD och platta med GHD. Nice. Jag älskar ju också, det är också så här, jag har 3 av den här också. Också ref. Så, den gillar du. Men det är också att alla är öppna. Men det här är ju min bästa så, alltså... Är det så som du tar i efter? Ja, ta efter och typ löpande, alltså under nästan varje dag tar jag typ där. För det är både glans och känns som att det är bra för topparna liksom. Men det är ju det för att du får lite fukt och du stänger in doftar liksom. gott, alltså den har allt. Vad mer kan man begära? Nej, men jag undrar så mycket vad det här är som du har så mycket av. Jaha, det är så mycket va. Men här i mitten är ju mer så, det här är inte så kul grej, det här är lite så. Men det här har du också mycket av. Den här gillar jag med. Alltså det här är... Ja, du ser ju vad intens vissa använder. måste- Det är ju 5 av dem. Det här måste man köpa. Det är liksom, Om man har skulle jag lår rädda en som går sak ihop. när det brinner, alltså så ur beauty. Nej men alltså det är dem. Det är, Nej, men folk, det det är det folk frågar också alltid när man har, för jag har ju mycket klänningar, alltså alla kollektioner har mycket klänningar, så varför hur gör du typ så? För jag har också mycket kort. Så jag har ju alltid det där. Jag tycker det är jag har haft det, jag hittade ju dem för när jag gjorde YouTube. På den tiden jag gjorde YouTube. Då gjorde jag så lårskavstest liksom. Aha. Och testade typ 10 olika produkter, alltså allt från så vanlig deo till så barnpuder till alltså olika, det finns ju typ sportaffärer och sen är vissa så här. Och den här var så extremt överlägsen. För det är er som inte vet då så kan man använda det typ på insida lår så det inte... Skin agent, det är som ett stick Skaver. så. Exakt, så man bara rollar på. Ja men där det går emot egentligen. Där hur går emot. Och det här är ju hud mot hud, men jag vet att de också har, om man kanske har skav, för visst, om man skav från en BH eller om man skav från, jag vet många som rider som har typ, du vet, skav av sadel eller så. Så de har också sånt som är friktion, det är tydligen olika friktioner har jag lärt mig. Men om det är friktion från ett externt plagg eller så, eller om det är hud mot hud, så är det lite olika. Sen är det mycket solkräm här. Ja. Jag har ju också 3 av den där också. Ja den är den. Ja, men varför har jag 3 av allt har jag insett nu. Ja det är nog lyckor. Men jag tror att jag har en igång och så Ja. kör... Här är också, här är bara 2, vad Nej. betyder det? Nej den är den. Gud. Men jag tror att jag har så Vad är en det igång. här då? Ja, det är masker. Okej, olika färger. Ja, de är olika, nej de är då. inte samma. Nej. Men jag tror att när jag tycker att något är bra Då. så köper jag en till. Jag vill ha en backup när det tar slut. Och sen tror jag att jag liksom har med någon i en väska och då tror jag att jag bara har en. Och då köper jag en till. Alltså hur kan du ha... Ja. Nej men då ska vi säga 1, 2, 3, Man är en 4. svettig tjej. Alltså allt där är deo. Allt är deo. Favoriten är ju. Men den brukar jag inte få så den finns med. precis. Men Dyrgripen. jag har ju också, alltså jag gillar också Estrids. Jag tycker de är jättebra. Ja, de är jättebra. Det enda jag inte gillar är så liten. Alltså jag vill ha den här storleken på bollen.
Det här är så krämigt och liksom härligt. för själva produkten är ju jättebra. Jag tycker de här är toppen och jag älskar att man kan byta, alltså så, byta doft och byta, man inte behöver slänga den. Men sen såna här älskar jag också. Spraydeo för andra ställen. Alltså ljumsken typ. Aha. Eller jag vet inte, du kanske inte svettas där, men jag kan svettas i ljumskarna. Men kan du ta det typ under bröst och sånt det också? kan man ta, där svettas jag sällan för jag har alltid bygel. Men för de som har det, jättebra. Men alltså ljumske för mig, där är liksom så, för det känns som att nästan alla mina trosor slutar precis innan ljumsken. Så att ljumske går mot lår. Och då tycker jag det här känns nice, både skönt och smart grej. Men du, ska vi gå igenom hudvården eller? Ja, eller sen så har jag bara brunnit utan sol också. Exakt, Nu kör du oftare? Ja, inte nu i sommar för nu är första gången jag typ har fått lite färg. Nej, men annars är jag ju ett stort fan av brunet. Mest Saint-Tropez men också Ida Varg. Och då kör du mist för ansiktet Jag har 3 av eller? den också. Men gud, det är något med 3. Du vet, alltså det är inte en tics du har eller som du har på Alltså jag har ju inte tänkt på det förrän du kommer nu och pinpointar det. För någonting är det med att det är 3 av allt. Ja. Dum. Oj, vilket trevligt. Ja. Och här är ju, det finns en ordning men annars ingen ordning och det är typ att man ska kunna använda spegeln, att det är smink här så man kan ha spegeln eller ha huvud och ha spegel. Gud vad smart. Ja, så det är Vad har du typ tänkt det. till? Ja. Jag tänker vi går igenom hudvårdsrutin först. Ja. Ska vi ta smink? Ja, hudvårdsrutin. Alltså jag har en så kort nu. Alltså jag har alltid varit en sån du vet som kör så här 8 steg och det är så här kolla och det, man kan lägga till det här. Nej men nu är det är 3 steg. Oj! Ja, och det då var hur för ser att den ut nu jag fick sån här Perioder. Ja, för typ ett år sedan. Och då var det en sminktjej, Makeup Evelina heter hon, som sminkade mig till Ellos. Och bara så här, hon bara, jag har tips. Och då var det här märket som hette Elixir innan som hette Face Formula. Så det är typ bara deras produkter jag har testat nu i typ 3 månader och det har försvunnit. Ja, det har det. Och sen, vet jag inte om det blir skillnad på när det blir höst och kallt för nu har det gjort så varmt hela sommaren om det liksom. För jag har ju bara haft det typ ett år så jag tänker att jag får hårdköra mer då. Vet du, min kommer varje vinter. Ja, så vi får väl se. Men just nu har det varit jättebra. Det försvann ändå ganska fort. Typ en månad typ så var det så här borta. Så min kvälls... Men undrar jag, är Elixir och Face Formula samma? Ja, de har bytt namn sa de. För jag var så här, jag bara, hur vet jag vad som är samma serie? Men nej, så det här är min tvätt. 2 in 1. Ja, och jag tvättar 2 gånger med den. Istället för innan körde jag alltid en oljerengöring och sen en liksom mer gellig typ. Men nu kör jag 2 gånger med den. Ja, och Jättebra. då rengör Jag du. älskar allt med den utom att den luktar lite sjö. Tycker jag. Så när man tar den så luktar lite så sjö. Va? Saltvatten? Nej, alltså mer sjö. Alltså mer, Alltså sötvatten. mer ja, exakt. Den är mer lite så, jag vet inte. Natural. Ja, men den funkar väldigt bra. Sen kör jag bara det här serumet. Redness control. Okej. Trevligt. Nej men alltså, jag var ju hos dem och bara så hjälp mig. Och det var lite det jag, alltså för de hade så rådgivning. För jag var så här, vad ska jag göra? Nej men verkligen, jag bara, vad ska jag göra? Man får ju panik. Ja, och sen bara den här krämen. Den kör jag både som liksom... Barriärstärkande, återfuktande. Ja men det här tror jag verkligen är jättebra. Men du, och så punktmarkerar jag. Den här har vi satt i badrumsskåpet innan. Ja. Och då hette det Elixir. Ja, och nu men heter det är den här SOS Paste. Ja, och jag har liksom inte använt så mycket. Alltså det är så, jag tar bara jättelite så. För jag har ändå använt den här alltså typ i några veckor och det är så lite som går åt. Ja, och så lägger man väl det bara där. Ja, bara, för jag har bara längs den här liksom. Det är typ därför den har också blivit lite torrare tror jag, den här rynkan. Att den har liksom varit så, inte av den här utan av det här peroriala. Ja. Alltså det är samma serie så det är typ bara den här serien. Så den här kör jag typ en gång i veckan. Det är som ett puder som man blandat med vatten. Men annars har jag ju varit, alltså annars det jag har gillat mest märke på senast är ju annars det här, Dr. Circle. Så det är typ det jag har använt. Men det kan du nog börja smyga in. Jag tänker också, för det är mycket frukt bara och gos. Exakt. Alltså den här har varit en favorit typ alla år. Det är min också på vintern verkligen. Och bara jättemycket superåterfuktande. Bara klappa det där är min favorit. Ja, men den älskar jag också. Så att, alltså, nu gör jag ju inte toner så mycket längre, men det är annars min... Jag tänker att när vi kommer in i lite kallare tid då ska jag smyga in den och den tillbaks i det här. Men det tror jag inte är något problem. Nej, för nu tror jag behöver liksom inte mer under sommaren än vad det är nu. Alltså, jag är så... Och det jag brukar tänka på det är att man också, om man är orolig, det är att man lägger liksom och inte lägger här. För det är ju här det bryter ut. Exakt, runt munnen. Men det där brukar inte vara något problem. Nej, så jag tänker att jag ska, när det går mot kallare tider så smyga tillbaks lite Dr. Circle i det här. Behöver annars min bästa typ så
exfolierande produkt. Den här är också snäll. Jättesnäll. Men då Som brukar jag faktiskt tänka som tips till alla där ute. Det är att då brukar jag köra, för den här gillar jag också. Och då brukar jag köra den mer typ här. Eller du vet. Ja, inte där. Inte där. För det är ofta det här som bryter. Som bryter ut. Så den har jag haft så många, för den gillar jag jättemycket. Men annars älskar jag, alltså den här masken, nu har jag bara 2 av den då, men det var en som tog slut. Undrar om den här är nu inte den öppnade. Den här är ju toppen. Alltså, det är min bästa. Och speciellt på sommaren. Nej men nu efter en dag ute. Och så att man inte behöver ha den här kylen, men den är kall ändå. Hade du något annat serum som du gillade innan du bojkottade allting? Det och det. Just det. Men det där tror jag ska smyga tillbaka igen. För det känns också väldigt snällt. Men den där reagerar jag på. Ja, jag har inte använt den så ofta liksom. Jag gillar mer det där. Det är mer Den där är liksom. sån jag fyller på en liten face mist med. Den där tycker jag är jättebra. Alltså så prisvärd. Ja, och att de liksom, jag vet inte om det alltid ingår eller om jag gör något, men att man fick en sån här liten som man kunde fylla på. Aldrig sett. Så den här är alltid typ här är typ min sån reselåda. För den här är otrolig att bara spraya liksom ansiktet med. Men den typ, för jag gör nästan ingen morgonrutin typ. Alltså sällan jag gör liksom en morgonrutin. Det är om det ska vara något speciellt så. Men min vanliga är typ att jag sprayar det där och sen tar solkräm. Ja. För att man känner ju typ att den direkt liksom ger... jag vet typ inte. Jag har aldrig sett något annat från det här märket. Hatt och Muggi. Typ inte jag heller. Naturligt. Det är den där som är allas och att den inte typ doftar. Den bara känns bara så ren. Och jag gillar typ att den är mjölkig. Jag vet inte om det gör någonting. Men det känns liksom... Jag tycker att det blir en sån konsistens. Men nu har den varit med. Den här, nu är ju Rhode, de har ju släppt en face mist som är så omtalad. Och de har lite samma konsistens. Så jag tror att det här är en sån liten budget. Den är jättebra. Ger också massa glow. Och att man då tydligen kan köpa en sån där stor och sen... Och den kostar typ 100 För jag fick den här på köpet. Alltså, ja. Det här är min lilla rese... Ja, där har du dem i resevariant. Det här är så... Ja, alltså lägger. Det finns ju då även i resevariant. Allt man gillar finns i resevariant. Ja, men jag älskar Tara. Det är ju toppen. Ja, det är jättebra. Massa små parfymer. Också givetvis minisar av dem. Såklart. Allt man gillar ska man ha minisar. Och så vidare. Jag behåller ju också sen förpackningen. Jag bara fyller på samma. Alltså så vet man vad det är. Toppen. Sen gillar jag också den här. Den kan jag också ha på morgonen. Eller typ om jag har varit ute i solen mycket. Att den är också väldigt svalkande. Jag ska låna lite av dig. Den är jätteskön. Jag tror att den typ också är så bra efter sol. För det känns som man blir så lugn. De säger ju att det är något i de här som lugnar. Alltså, den är också billig. Den kostar typ 60 spänn. Reducerar irritation. Vill du dra favoritdoft medan vi står här? Alltså jag älskar ju clean. Alltså det finns ju också i den här parfymlådan jag pratar. Alltså det är ju 90% clean. Alltså jag älskar det här är ju liksom, alltså Warm Cotton har alltid varit min doft. Alltså så, det här är faktiskt min bröllopsparfym. Alltså den här varianten av Warm Cotton som är så på sån reserve-variant. Ja just det, för här har de gjort en annan typ. Ja exakt, för jag kände då lyxar vi till det med min vardagsparfym fast i en liksom, de har gjort om någonting, jag vet inte vad, men den ska väl vara lite mer intens kanske eller någonting. Har du olika tillfällen eller men hur nu väljer är det du? mycket sommarvarianterna, alltså så tropical, strawberry, alltså så. Det här är typ en som kommer, den kommer i höst. Oj. Ja, den är inte lika sommar utan man känner det är lite mer övergångs... Whipped cherry. Ja, det är lite mer övergång. Oj, ja verkligen. Det här är mer liksom höst. Ja, så jag tänker det. Så den här kommer nog vara min höstens. Men jag gillar dem lätt, alltså så water lotus, waterfall, alltså tropical. Alltså lätt. Vem älskar inte clean? Nej men jag älskar allt som doftar så nyduschat liksom. Okej. Hudvårdsrutin tänkte jag säga. Sminkvårdsrutinen. Men det är typ lite sminkvård. Ja, det brukar vara det nu för Ja, tiden. men verkligen. Det ena blir det andra. Här öppnar du upp. Jag kör sällan primer. Nej. Jag kör bara direkt efter solkräm. Typ. Låter solkrämen sjunka lite. Sen kör jag alltid... Jag tog bara en concealer med den för jag använder alltid bara den här. Det här är Erborian Super BB concealer. Jättebra. Den är typ, alltså den är så återfuktande. För jag är ganska torr ju, som jag sa. Och jag vill liksom inte... Den är så på en sån. Men gud vad trevligt. Men den där har jag alltid. Men jag har bara ögonen och här. Just det. Runt snoken. Sen det som är den som jag har på mig idag då. Alltså jag har bara den här. Aha. Det här är ju typ Den min älskar jag. sommar. Alltså Den är älskar otrolig. den. Och typ övriga året vill jag ha mer täckning så blandar jag typ den med alltså en foundation ibland eller kör under. Men nu har jag bara den här. Alltså jag Alltså det älskar är den. ett glow serum då typ. Ja, det är ju verkligen inte en foundation. Också en dyr, men alltså den här alltså varar ju forever and ever. Alltså en pump. Liksom. Ja men det räcker ju hela mitt ansikte liksom. Så den är det jag har idag. Men vill jag ha mer täckning så gillar jag dels Iduns och dels den här. Det här är en sån Klee. som jag har glömt bort. Den här Klee. Och
Minolay. De här. För den här klevista, den så här, Ja. den utvecklar sig. Ja, exakt. Det här är typ den mina är 3, lite beroende på teckning och tillfälle. Zooma Och på lite mig. mer hudvårdande. Den är i vit först. Okej, då blir det magic. Ja, och sen då börjar man liksom jobba in den. Och ser ni vad som Det händer var det nu? färg. Man gillar ju det varje gång. Men den är jättefin teckning. Så lagom teckning, mycket väldigt glow. fint. Det är Jättemycket liksom glow. SPF 50 i den här också. Så det här är typ min sommar när jag vill ha mycket teckning. Ja. Den här är lite mid-teckning skulle jag säga och den här är lite mer. Den här är också väldigt bra om man vet typ att man kanske ska på fest eller något där du svettas mycket. För den här sitter som berg. Då är det perfekt. Så det är jättebra. Ja. Efter det så kör jag typ alltid bronzer. Just nu är jag inne på mycket flytande. Så det har varit den här. Men har du lite torr, alltså den... Ja, jag är också torrare och jag vill ju ha mycket glow. Jag vill ju inte se torr ut. Jag vill ju verkligen se fuktig typ. Jag vill vara blöt. Ja, men det är det man vill. Nej, men så just speciellt på sommaren när det också, man får det här lilla extra fuktigt, då kör jag mycket alltså krämigt så jag inte heller behöver liksom, jag pudrar typ inte ner det heller så jag kör bara. Så idag är det den här jag har. Bronzer, den är typ slut. Men annars gillar jag de här 2. Ja, Det då kör du ändå det lite här puder. är typ, det här är typ min mest använda tror jag resten av året. Jag älskar också de här förpackningarna. Ja, jag vet. Alltså det är så bra för att också när man åker mycket. Platta, Gå inte sönder, inga speglar Nej. som krossas. Alltså den har ju aldrig, den har ju åkt mycket. Man ser ju att den här är inte mot toppen. Nej. Men, Men det är ju typ som att de inte kan gå sönder. ja, och det här är typ, alltså den har lite mer, det är en annan färg. Det är lite mer när jag är mer tanned så kan jag ha den här. Sen har vi blush. Också love 2. it. Det här är den jag har idag. Är det orgasm? Orgasm, flytande orgasm. Det är så man vill leva Ja. sitt liv. Blöt med Rullar flytande in. orgasm. Så det är den jag har idag. Det är typ alltså på sommaren mycket flytande. Övriga året, alltså den här är typ den finaste färgen. Ja, jättefin. Alltså Lite mer älskar- peachy än vad den och där är. alltså ta med de här liksom. Ta ingen plats. Nej, det Det är väger också inget. älskar allt som är peachy. Alltså den är ju också lite mer så peachy. Jag är inte så mycket rosa, inte så mycket röd. Verkligen Nej. så. Peach coral. Highlighter. Alltså du kommer se vilken som är min mest använda. Det här är min travel highlighter. Den här har jag haft i så många år så den kan man knappt få ens ut den nu. Alltså. Ja! Det här märket hade man så mycket förut. Och Ofra. ingen har det längre. Nej, Men jag har, finns det ens? Jag vet inte. Den här har jag ju haft i typ 5 år. Alltså, men det här är typ den bästa, finaste highlightern. För de Det är hade så fina Rodeo saker. Drive. Oj, visst. såklart. Men sen gillar jag också den här. Men den är inte lika bra att ta med. Nej, den är lite Anastasia. större. Även om det ser ut som den har varit på en och Ja, annan exakt. åktur. Och så är det 2 olika puder där då, eller? Ja, egentligen. Den här är ju inte riktigt ett puder. Den här vill jag ta med för det här är också en foundation puder-ish. Alltså det är typ så. Den här kan jag ha också som alltså bara köra hela ansiktet. Den här var det enda jag hade på mitt bröllop. Som bas. Ja. Ingen foundation? Bara den här. Det jag hade ju Gabriella som startade Swede sminkade mig på bröllopet. Så jag hade bara Swede på bröllopet och jag älskar henne. Swede. Ja. Hela För året. den här kan du väl då jobba in med borste liksom? Ja, lite mer så. exakt. Nu tog jag inte med borsten men jag har deras också. Den är jättebra. Det är också så här, typ som idag, om jag typ vill ha den här looken fast inte flytande utan bara kunna borsta på lite snabbt så här, och inte torka och hålla på. Alltså det här är ju glow på burk liksom. Det är jättebra. Men sen har jag ett puder. Och Men det här är inte jag förstår. Är inte det här märket lite mer för om man har lite fetare hud? Nej, alltså det här är, jag vet inte om du såg där uppe, Oil vi kan and klippa in det. Men jag hade ju alltså 3 givetvis, alltså av Hourglass puder. Ja. Där jag Vanish löspuder. Det är 3 stycken. spännande. Man kan säkert se det på en klippbild. Det är liksom, hur gör man? Nej, men Snurrar man nej, men snälla, eller? för jag hade ju lagrat det där Hourglass-pudret för det var det enda som typ inte blev för torrt. För mig blir det väldigt torrt, alltså det lägger sig, kryper in allt och så bara krackelerar allting. Men det var det enda som var typ bra. Sen provade jag det här när jag redan har stashat upp med det andra. Alltså det här är det bästa. Jag tar bara runt ögonen och typ lite så runt nosen. Men man öppnar liksom så. Så man bara drar fram. Man drar fram lite Ja, produkter. så jag tar alltid och så den här LH. Bara duttar. Nästa. Och så under ögat. Och lite runt nosen bara. Det där måste jag testa. Jättebra. För jag har hållit mig ifrån det. För att jag har trott att det är för bara fetare hudtyper. Ja, vi har också 2 setting sprays som jag gillar. Det här är typ de 2 bästa, tycker jag. Varför? Båda svenska. Bara... Alltså jag gillar ju inte egentligen så mycket setting spray. Jag vill inte liksom vara klistrig, jag vill inte att det ska kännas liksom satt så här, utan jag vill att det ska vara mer så glowigt och lätt. Men de här, det sitter liksom jättebra. Alltså hela dagen, ingenting som ramlar lös. Men jag känner mig inte, men alltså så, men det är ingenting som smetar iväg eller så. Jag är så kramig människa, alltså man är överallt och så här. Men jag tycker de här sitter jättebra och de känns inte på huden. Nej. Och alltså, också svenska märken. Jag vill gärna, jag tycker det är trevligt att lyfta, vi har så mycket bra här liksom. Så det är så här.
Vad kul. Support. You're local. Ja, vad har vi mer? Det här är min bästa franskbröd. Jag vet att du och alla har den här Shiseido. Men det där är Hallberg, LH. eller? Ja, jag tycker den här är otrolig. Ja, Jag har bara men det- provat den andra på när man har blivit sminkad av andra. Men jag tycker typ, den för mig är den här bättre. Det känns som att min ögonform passar. Men den andra kommer inte till sin rätt på mig. jag Riktigt fattar. så Det här. är nog det. Att Det man kanske hittar är det. vilken ögonform Jag gillar man har. verkligen den. Mascara, 2 favoriter. Swede och Eden, 2 favoritmärken generellt. Alltså, båda de här är ju som, typ samma typ av borste. Alltså det är exakt. sån här Gummiborstar. Alltså jag gillar inte så stora yviga, jag Nej. kommer liksom inte åt. Men jag vill bryn, jag vill hitta bara en. Alltså det här är min enda typ brynrutin. Det är Benefit. Har den en borste? Ja, den har borste. Så det är ju Och sån sen- klassisk, jag har haft sån Anastasia NYX också bra Ja, såna. exakt. Men jag Många hade har. väldigt många av den här. Men här har du något mer, eller? Ja, och sen brukar jag borsta upp med antingen, alltså bara Okej, borsta då brynen. borstar du lite. Ja, borsta, antingen bara clear, för att det känns som man bara, det känns också trevligt. Det är Jag lite vet. skönt att borsta dem. Ibland undrar jag varför jag borstar. Alltså, för Nej men alltså jag typ det är bara ser ju mysigt. inte direkt någon större Nej. skillnad. Alltså det är pennan som mysigt. man ser lite skillnad på. Och sen bara så här, man står där en stund, bara det är så trevligt. Går du att fixa dina bryn? Nej, Nej. jag fixar inte. Behöver du liksom göra hemma någonting? Alltså jag eller? noppar ju inte ens dem. Alltså jag har ju så lite hår så det är mer att jag ritar liksom i mer där jag tycker att För jag är exakt samma. att jag önskar Alltså, jag att det har ju hade växt aldrig någonting. noppat mina bryn heller. Gör du sällan då behandlingar i övrigt? Har du testat liksom fillers eller botox? Nej, och sånt? inget sånt. Nej, alltså det är inte... Och inte så det är- mycket ansiktsbehandlingar då? heller, som Nej, du alltså sa. du vet den andra ansiktsbehandlingen jag gjorde hos Jennifer, det var ju typ en som hon, jag tror att hon typ skapade den alltså på grund av mina önskemål. Det är typ bara så här mys och den hette typ så relax eller typ så. Nej men alltså det är Allt bara jag vill typ gå på. men, tvätt och ansiktsmask och typ alltså mest som massera mig och liksom så. Så man fick lite blodcirkulation och bara mys och så. Nej, heter sen det? har jag bara Läpp. läpp. Jag gillar inte typ, jag använder typ aldrig läpppenna, nästan aldrig mycket färg. Alltså jag är bara så, det här är en favorit, det här är en favorit. Alltså, ett läppglans och en mer läppbalm som jag gillar. Men alltså jag gillar alltid ha något på läpparna. Jag vill inte vara torr. Nej, men Men inte... det är typ det. Och sen tog jag bara med alltså, min bästa borste. Men den är så, min med. Men den är så äcklig så vi kan inte titta på den. Men alltså det här är min, den har jag säkert också 3 av the best. någonstans. Ja. Men det här är liksom, jag använder den änden concealer. Den här änden, den här då, eller vilken foundation jag har. Alltså det är den bästa. Nej, alltså det finns, Det finns ingen bättre borste. Alltså köp en borste, köp den här. Men så men det kul. är ju, det är det. Kul Det är rutin. min. Okej, det här är vårt sista segment. Du Spännande. fick välja 3 favoriter. Ja. Jag har valt 3 grejer jag ska testa. Spännande. Ska jag börja? Du börjar. Men 3 saker som jag alltid tar med mig vart jag ska. Alltså dels Move då, lårskavsprodukten. Alltså går ingenstans, i alla fall alltså dels sommar men också på vintern eftersom jag har mycket så, du vet, lårhöga stövlar, alltså kort kjol. Så jag har den även på vintern för jag gillar inte strumpbyxor. Nej. Så det här, ingenstans utan. Nu tog jag Warm Cotton för det är min favorit, men alltid alltså clean parfym. Alltså älskar clean, det är ju mitt signum varje dag. Clean dag. Det är så sjukt, för det är verkligen ett minne. Min mamma, så jag är uppväxt på att hon har warm cotton. Men jag önskar Så det, det är- alltså jag vet alltså det är första sånt gången jag minne. önskade mig en julklapp, det var jag typ 16 för jag tyckte de var så dyra. Alltså, om man själv skulle köpa själv, de är inte det är inte den dyraste parfymen. Nej. All parfym är typ dyr. Nu är det så dyra parfymer. Men jag önskade mig alltid julklapp så, för det räckte typ ett år med en sån här. Så jag önskade mig varje jul. Warm Cotton. Och sen tog jag min Lip Sleeping Mask, för den här använder alltså varje kväll. Alltså jag kan inte åka utan den här. Nej. Det är den och bettskenan, så är sömnen räddad liksom. Utan dem blir det inget sova. Nej. Då blir det ingenting. Käften måste ta som hand först. Smörj. Smörj och Okej. tugga tänkte jag säga. Bita ihop. Exakt, och bita ihop. Den här blev jag jätteintresserad av. Alltså den här Deep Conditioning Treatment. Den här jättebra. ska jag absolut testa. Jag har inte doftat... Oj! Den är alltså den är Liksom god men clean. lätt. Ja. Alltså väldigt icke-hårprodukt egentligen. Nej. Ja, kul. Den ska Älskar jag testa. pre-dusch. Jag med. Älskar pre-dusch. Och sen det här pudret. För att jag har ju tänkt bara att det här är för väldigt fet hy. Men det här ska jag absolut testa. Och sen den här har vi sett i flera badrumsskåp och jag har inte testat den än. Men jag borde ju göra det eftersom jag har du har perioddermatit. också det. Ja. Så att den här, och det är många som säger att man kan lägga det på små finnar och på allt möjligt. Jag får ju blygsam skryt, men jag Alltså, får ju... aha, okej, jag vet inte det för nej, jag får det. Nej, men jag får ju, för jag får ju snarare torrfläckar alltså, än finnar i min hud liksom. Men jag kan få små finnar och sen så får jag sån period. Nej. Dermatit. Men jag ska absolut testa det också. Nej men gud, nu får vi besök! Är du hem nu? Hej.
Det är bra. Emil har varit gud, på vad tour. Trevligt. Du har varit Är det alltså- grannjänta från byn? Jajamän, nu är liksom grannar här. vet ni. Ja, just det, ni är från samma. Ja, vi är från Ångermanland. Typ samma Ja. vet du. Det är ju liksom grannar när man bor så. Ja, 6 men det är mil. ju exakt nästgård som allting är där uppe. Det är så här, man åker 2 timmar, det är ju nästgård. Ja. Skulle Hur hjälpa där. träffades ni by the way? Det var inte vi. Inte när vi träffades i Stockholm. Ja. På jag jobbade ju på Expressen då. Så det var TV3 som hade en grej. Ja, och Emil var där. Ja, Gäst. jag var där som gäst. Oj, Så och då- slog vi till. Ja, men det var på en torsdag kväll. På fredagen kom Emil hem till mig, stannat Va? till söndagen. Nej. På måndag ringde han och frågade om han fick komma tillbaks. Och sen, Va? sen kom det bara Sen flyttade jag grejer. in. Alltså Emil bodde i kollektiv och vet du, de hyrde ut hans rum. Alltså när vi skulle dit och hämta grejer så bodde det en annan karl i det rummet. För att han var aldrig där ändå. Vadå, de skulle tjäna lite extra pengar bara? Yes. Aha. Det var så. Det var bra. Men vadå, du var gäst och ni liksom träffades? Då? Ja, Emil hoppade in. Jag skulle ta en bild så till typ Expressens Instagram eller något på från event. Det var typ TV3 som hade. Och sen så hoppade liksom Emil in i den bilden. Vi pratade typ lite den kvällen. Det var bara någonting så här. Mycket pratade vi. Och så taggade jag dig i den bilden. Och sen slidade Emil in. Och sen så kom det till mig för fredagen. För du bara, vad ska du göra? Jag bara, nej jag sitter typ hemma och kollar på Spåret. Du bara, ska vi se På spåret? Ja, Hur många år sedan är det här? Ja, 10 och ja, 10 år. Ja. Ja, länge. länge sedan. Så På spåret är en toppendate vill jag rekommendera. verkligen. Nej men det var Supergrej. jättekul. Sen bara stannade du för sen helt plötsligt var det så här bara. Sen oj, hade han flyttat. pendeltåget har visst gått. Ja, Jag perfekt. bara, hur löste vi det här då? Det var ju en perfekt grej. Innan Uber. Ja, exakt. Man hade ju inte råd med Nej! det. Okej, vilken side-note. Ja, vilken side-note. Men trevligt! Trevligt. Då fick ni liksom Ja, träffa Ja, vi hela stannade gänget. lite i ditt rum också. Gjorde det? Inte i skåpet. Nej. Men bara var dina hoods där. Ja. Men tipset Men är har själv gillar från du andra liksom... i ditt hem. Det var det. Ja. Absolut. Det är- Har du gjort det innan alltså, hon började få Nej, massa men det saker? blev väl liksom med henne. Men du gillar glowet. Det är kul med glow. Det är... Du älskar... Så vadå, nu när du åker på turné och sånt, då packar du med dig Ja, lite då grejer? packar Alltså Ja, Emils absolut. necessärer, har du med dig den hem? Nej, den är jag ute i bilen. Ja, alltså den är alltså så. Enorm. Men vadå, rengöring, Ja, kräm, allting. allt det grejer på? Du har ju sån här glow-kräm på scen. Alltså Men den här gud. Peter Thomas Roth guldtuben. Perfekt. Den har Emil i hela... Alltså, Det är så mycket glow. det är så mycket glow. Då blir man ung på nytt. De blir man lugnt nu. Tips till alla där ute. Fan vad mysigt det var att du Alltså kom hit. jättemysigt. Bästa dagen. Åk aldrig hem. Nej, det har varit så mysigt. Jag stannar ju i poolen sen då. Ja, Kommer men hitta om mig du där. bara kasta i dig där nu. Jag hoppar. Ja, nu är det AV. Ja, nu är det av er. Tack alla ni som har tittat så ses vi snart igen. Hej då!